Vi ska fira skärtorsdagsmässa i Växjö domkyrka tillsammans. Vi inleder i Faderns, Sonens och den heliga Andens namn. Och vi gör det med att sjunga psalmen 70, vers 1 och 2. Psalmen 70. Förlitan på Jesu löfte om ett liv i gemenskap med honom vänder vi oss till Gud och ber. Jesus Kristus, jag kommer till dig i längtan efter upprättelse. Jag har brustit i kärlek till dig, till skapelsen och till mina medmänniskor och mig själv. Förlåt mig, möt mig enligt ditt löfte att ta emot alla som söker dig. Och till dig som har bekänt din synd och ber om förlåtelse, säger jag på Jesu Kristi uppdrag, dina synder är dig förlåtna, i Faderns, Sonens och den heliga Andens namn. Amen. Käre Fader i himmelen, vi tackar dig för syndernas förlåtelse genom Jesus Kristus, vår Herre. Amen. Läsning från Matteus evangeliet. Första dagen av det osyrade brödets högtid kom lärjungarna fram till Jesus och frågade: "Var vill du att vi ska ordna för påskmåltiden åt dig?" Han svarade: "Gå in till staden och hälsa den och den att er mästare säger: min stund är nära. Jag vill hålla påskmåltid hos dig med mina lärjungar." Lärjungarna gjorde som Jesus hade sagt och de ordnade för påskmåltiden. På kvällen la han sig till bord med de 12. Medan de åt sa han: "Sannerligen, en av er ska förråda mig." De blev mycket bedrövade och började fråga honom en efter en: "Det är väl inte jag, Herre?" Han svarade: "Den som doppade handen i skålen tillsammans med mig, han ska förråda mig. Människosonen går bort som det står skrivet om honom. Men ve den människa genom vilken människosonen blir förrådd. Det hade varit bäst för den människan om hon aldrig hade blivit född." Judas, som skulle förråda honom, sa: "Det är väl inte jag, rabbi?" Jesus svarade: "Du har själv sagt det." Medan de åt tog Jesus ett bröd, och efter att ha läst tackbönen bröt han det, gav åt sina lärjungar och sa: "Tag och ät, detta är min kropp." Och han tog en bägare,
och efter att ha tackat Gud gav han den åt dem och sa: drick av den alla. Detta är mitt blod, förbundsblodet, som blir utgjutet för många till syndernas förlåtelse. Jag säger er, nu kommer jag inte att dricka av det som vinstocken ger förrän den dag då jag dricker det nya vinet med er i min faders rike. När de hade sjungit lovsången gick de ut till Olivberget. Så lyder det heliga evangeliet. Lovad vare du, Kristus. I den natt då han blev förrådd. De orden hör vi i varje mässa. Det är så de så kallade instiftelseorden inleds. Och ikväll är vi så att säga där. Det här är den natt då han blev förrådd. Efter den måltid som vi hörde om i evangeliet idag så går Jesus tillsammans med lärjungarna ut till Getsemane. Och det är där han blir gripen. Och det är det möjligt att göra eftersom han har blivit förrådd av Judas Iskariot. Sen förs han till översteprästernas gård och till Pontius Pilatus för att tidigt på fredagsmorgonen dömas till döden på ett kors. Men än är vi inte där.
Än är det skärtorsdagskväll och vi stannar till inför hur Jesus tillsammans med sina lärjungar samlas till det som de har gjort många gånger innan för att fira judisk påskmåltid. Men den här gången händer någonting nytt och någonting annorlunda. Jesus förvandlar måltiden till världens första mässa. Han instiftar nattvarden. Han förvandlar måltiden till en mässa. Detta är min kropp. Detta är mitt blod. De orden vi hörde i evangeliet känner vi också igen från nattvardens sammanhang när vi räcks de välsignade gåvorna i nattvarden. Den här påsken blir en annorlunda påsk, både för oss som enskilda och för oss som församling. Vi kan inte samlas fysiskt för att fira påsk som vi är vana vid. Men tack och lov för den här möjligheten. Möjligheten att via nätet eller via radio och tv i bönens gemenskap kunna samlas till gudstjänst. Och här i domkyrkan kommer vi präster att efter den här webbsända mässan fram till klockan 8 finnas för att erbjuda enskild kommunion. Inte en gudstjänst till, men att få möjlighet att ta emot nattvardens bröd och vin. Samma sak på påskdagen mellan klockan 12 och klockan 13. För just det där, att inte kunna samlas till mässa och gudstjänst i påsken är för många något svårt. Kanske just på skärtorsdagen, en innerlig glädjestund innan långfredagens mörker bryter ut. Det är nästan som att vi är med där i övre salen. Vi sitter liksom längst bak och får vara med om det fantastiska och komma i vår tacksägelse över nattvardens välsignelse och gåva. Och så är det den här skärtorsdagen där det inte längre är möjligt. Det är en skärtorsdag, inte likt någon annan. Men vid sådana här tillfällen, tillfällen där vi är förhindrade att komma samman, kanske som i år, där vi är, gör det av hänsyn till varandra för att inte samlas och vara risk för att sprida smitta. Eller om man är sjuk eller av annan anledning inte kan komma samman till gudstjänst och mässa. Då får jag komma i bön till Jesus. Jag får komma med min längtan efter honom och att få ta emot honom i nattvardens välsignade bröd och vin. Och den där längtan, den där bönen efter att få höra samman med Jesus, den blir på sitt sätt till en kommunion. Jag kan inte ta emot honom i välsignat bröd och vin, men i min längtan så får jag ta del av och ta emot honom på ett andligt sätt och få del av nattvardens gåva och välsignelse. Den här påsken har väl många av oss, precis som vi andra påskar, sett fram emot och kanske längtat efter att kunna samlas till släktingar och vänner, att kunna ha gemenskap, att umgås och äta tillsammans. Och istället så blir det en påsk som vi får fira i ensamhet, i karantän eller social distansering. Och man kan bli nästan provocerad av dagens evangelium. De får minsann samlas, men vi är förhindrade att göra det. Men texten ska förstås precis tvärtom. Jesus vill komma till oss lärjungar. Den kvällen, den första skärtorsdagen, ville han vara med dåtidens lärjungar. Idag vill han vara tillsammans med oss. Han kommer till oss där vi finns för att vara tillsammans med oss. Hans löfte, jag är med er alla dagar, det finns där och det gäller. Vi får ta emot honom och så får vi också hjälpa varandra att hitta nya sätt till gemenskap när vi inte kan ha den fysiska kontakten och gemenskapen på vanligt sätt. Det blir en annorlunda påsk. Lärjungarna, för dem blir det också en annorlunda påsk. Den goda gemenskapen på skärtorsdagen bryts snart mot långfredagen och de är övertygade om att allt är slut. Att nu är allt hopp ute. Men så här på tröskeln till långfredagen så talar Jesus om en framtid. Han säger så här i evangeliet. Jag säger er, nu kommer jag inte att dricka av det som vinstocken ger förrän den dag jag dricker det nya vinet med er i min faders rike. Han talar om en framtid. Och det där hoppet, det vissa hoppet om en framtid,
Kanske har det aldrig varit så viktigt som denna påsk att förkunna och hålla fast vid. Det är inte ute med oss. Gud har inte övergivit oss. Och även om det nu känns som att vi och hela världen lever i en till synes evig långfredag, så finns hoppet där. Jesus lovar oss en framtid. Han lovar ett hopp. Och i det hoppet vågar vi möta både långfredag och oro och ovissa dagar. Vi sjunger så psalmen 45. Jesus för världen givit sitt liv. Dessa våra gåvor av bröd och vin som vi bär fram inför dig, och låt oss genom dem få del av Kristi kropp och blod. Den natt då han blev förrådd tog han ett bröd, tackade, bröt det och gav åt lärjungarna och sa: tag och ät, detta är min kropp som blir utgiven för er. Gör detta till min åminnelse. Likaså tog han bägaren, tackade och gav åt lärjungarna och sa: drick av den alla. Denna bägare är det nya förbundet genom mitt blod, som blir utgjutet för många till syndernas förlåtelse. Så ofta ni dricker av den, gör det i min åminnelse. Stort är trons mysterium. Din död förkunnar vi, Herre. Din uppståndelse bekänner vi. Till dess du kommer åter i härlighet. Vi firar inför dig, helige Fader, åminnelsen av din sons lidande och död, hans uppståndelse och himmelsfärd, och väntar hans återkomst i härlighet. Gör oss till ett i kärleken, så att vi kan vara Kristi kropp i världen och uppenbara hans liv till fred och läkedom för alla människor. Din är äran och härligheten, från evighet till evighet. Amen. Låt oss tillsammans gemensamt be den bön som Jesus själv har lärt oss att be. Vår Fader, du som är i himlen, låt ditt namn bli helgat, låt ditt rike komma. Låt din vilja ske på jorden så som i himlen. Ge oss idag det bröd vi behöver, och förlåt oss våra skulder, liksom vi har förlåtit dem som står i skuld till oss.
Och utsätt oss inte för prövning, utan rädda oss från det onda. Ditt är riket, din är makten och äran i evighet. Amen. Brödet som vi bryter är en delaktighet av Kristi kropp. Så är vi, fastän många, en enda kropp, ty alla får vi del av ett och samma bröd. Herrens frid vare med er. Kristi kropp för dig utgiven. Kristi kropp för dig utgiven. Kristi kropp för mig utgiven. Kristi blod för dig utgjutet. Kristi blod för dig utgjutet. Kristi blod för mig utgjutet. Vi har tagit emot vår Herre Jesu Kristi kropp och blod, och han bevarar oss alla till evigt liv. Amen. Låt oss tacka och be. Vi tackar dig Jesus för att du möter oss i nattvardens bröd och vin. Du gick korsets väg för vår skull. Du delar lidandet, nöden och utsattheten. Hjälp oss att följa dig och bli allt mer lika dig. Amen. Denna skärtorsdag gör vi som alla skärtorsdagar. Vi förbereder kyrkorummet för långfredagens mörker och gudstjänst. Vi kommer att plocka undan från altaret och stänga altarskåpet. Ta emot Herrens välsignelse. Herren välsigne er och bevara er. Herren låter sitt ansikte lysa över er och vara er nådig.
Herren vände sitt ansikte till er och give er frid. I Faderns, Sonens och den heliga Andens namn. Amen. Vår mässa är slut. Låt oss gå i frid i vår Herres Jesu Kristi namn. Amen.